Vi har nya all time high på Wall Street, allt fler IPO:er på gång, en rapport från Svolder och förnyad valutaoro. Det är fredag den 12 september, klockan är 8.55. Det här, det är Börsfrukost. Ja, och jag heter som vanligt Jesper Norberg och vid min sida har jag Daniel McPhee från EFN och vi ska prata om morgonen och nattens nyheter tillsammans med er. Och vi börjar med morgonens stora snackis, för det är ganska nyhetsfattigt. Det är Svolder som har kommit med en rapport, substansvärde 57 kronor och 20 öre och en utdelning på 1,80. Daniel, det är väl ganska fina grejer det här? Ja, det får man säga. Det är en fin sammansättning förutom några plumpar i protokollet med Västbygg och annat som vi alla har. Men i övrigt lite rabatt äntligen, visserligen motsvarande kassan, men sammansättningen är svårt att klaga på tycker jag. Ja, men det är ju ändå intressant när man tittar på deras största innehav. Du har New Wave, du har Beijer Alma, Ependion och Scandic. Alla har gått väsentligt bättre än börsen. Sen har man Arjo som är på minus och kanske Troax också då, som har tappat mest. Det är ju ändå en fin portfölj och vittnar om att de är duktiga på att välja ut aktier. Ja, men de här kommer ju faktiskt ganska nära bolagen, så det måste jag verkligen hålla med om. Dels så gillar jag sammansättningen, dels du får lite olika typer av så att säga, kategorier och sen så får du lite olika dynamik i intjäningen. Men överlag mycket kvalitativa bolag och de får ju välja fritt och de har hållit på med det länge, de som jobbar med det och som sagt får träffa och vara nära bolagen så de förstår ganska mycket vad som händer. Så att, jag håller helt med. Samtidigt, det är ett relativt sett svagt sentiment för småbolag generellt, vilket jag misstänker förklarar den här rabatten i Svolder. Hur tänker du kring det? Ja, men dels får man ta med kassan på 7% som visserligen på något sätt ska göra en rabatt, för det vill man inte betala för, men det har också varit premie länge så att rabatten på 7% är attraktiv. Men det ska ju vara dåligt för småbolag i det här klimatet som det har varit och då pratar vi alltså högre räntor, överlag lite svagare liksom, efterfrågan i flera delar och de blir ju mycket sårbara så att de ska ha en rabatt, det tycker jag någonstans är ganska rimligt, alltså småbolag som helhet. Då. Men om jag ställer frågan så här då, nu får du svara ärligt. Köper du hellre Svolder än en svensk småbolagsfond? Till 7% rabatt gör jag absolut det av flera skäl och det är att de som sagt återigen de får verkligen vara långsiktiga på riktigt. De har inte daglig likviditet som de måste hantera och som sagt rabatt jämfört med att köpa något till NAV. Varför skulle jag göra det? Så, ja. Ja, intressant att se vad som händer där. Vi har ett par övriga nyheter att rapportera om, framförallt från USA. Vi vet att amerikanska mjukvaruleverantören Adobe steg i efterhanden med ungefär 3% efter sin rapport där man kom in med bättre intäkter, bättre resultat och bättre utsikter än väntat. Dessutom stora rörelser i Paramount och i Warner Brothers. Warner Brothers upp 29% och Paramount upp 16%. Detta efter att Wall Street Journal rapporterat om att det förbereds en kontantbud på Warner från just Paramount och innebar då stora rörelser på börsen i USA igår. Dessutom kan vi meddela att från vår granne Finland rapporterar Bloomberg att finska staten överväger att låta notera landets gamla postverk Posti Group och man räknar med att det skulle ge ett börsvärde på ungefär 300-400 miljoner euro. Daniel, det är väldigt mycket IPO-snack just nu. Vi har sett noteringar, det pratas om noteringar. Jag misstänker att göra med det starka börssentimentet. Jag nämnde inledningsvis att vi har flera all-time highs på Wall Street. Ja, men det har gjorts många stora affärer i USA som liksom inte är IPO:er och det skvallrar väl lite om riskviljan som finns. Och sen har vi nu också fått flera IPOs i USA, bland annat Klarna då den här veckan. Och sen så som du var inne på, men vi har ju Meds som verkar vara på väg, det är ganska litet. Verisure pratas det också om och sen så då Noba som kom igår att det ska komma informationen. Så att helt klart så finns det ju köpare av aktier och ganska stora liksom, kassor med likviditet som letar efter avkastning och uppenbarligen en hel del private equity som nu är trötta på portföljerna och ser ett tillfälle att få ut det på börsen. Så att flera IPOs att vänta framöver och det här kan givetvis föda ytterligare tankar om IPOs. Jag antar att svenska och utländska korpfirmor har
fullt upp dessa dagar. Mycket, mycket spännande. Är det någonting du skulle köpa? Finns postverk? Inte i dagsläget, men jag ska också säga att jag inte tittat så noga på det. Så att, det kanske kan vara ett av Nordens finaste bolag utan att jag vet det här nu. Jag kan informera dig och tittarna om att börsen är öppen. Kanske inte helt förvånande. Klockan är nämligen 9, va? Vi kan väl titta lite grann på vad vi ser. Ska vi börja med Svolder? Det händer ju inte jättemycket på den. Det är oförändrat. Det brukar inte vara så jättemycket dramatik kring de här rapporterna. Intressant tycker jag också, det är att Telia är ner 2%. Det här är efter att City antagit en försiktig hållning till teleoperatörer och man ser risker kring Telias guidning. Vi noterar också att Pierce Group e-handel inom motorcyklar är ner 2%. Storägaren Verdane Capital har sålt aktier motsvarande 8,6% av kapitalet i bolaget till en kurs på 11,80. Vi har dessutom en Invideo som är upp 4,5% efter Berenberg inlett med köprekommendation. En riktkurs 228 kronor att jämföra med dagens kurs, eller innan igår stängde på 180. Också intressant att följa upp lite grann vad som har hänt i aktier som rörde så mycket igår. Elekta som steg 6% igår på att nytillträdde vd köpte aktier för närmare 50 miljoner. Fortsätter upp någon procent idag. Rusta som hade en svag dag igår efter rapporten är upp 2%. Och dessutom så har vi Intelligo som rasar var 17% igår, va Daniel? Efter information om att 2 chefer hade hoppat av. Den hämtas lite grann. Stora rörelser igår. Ja, framförallt i relation till idag. Idag verkar det mest vara rekarna som puttar aktien åt olika håll och kanske främst i de bolagen där det är dålig likviditet i aktien. Men absolut, det verkar vara stora rörelser och det kanske säger en del om de bolagen. Och jag vet att Capital Group har i alla fall tidigare varit stora i Rusta och frågan är om det kanske var så att de tog hem delar av sin position igår. Det återstår säkert att se. Väldigt, väldigt spännande i varje fall att följa. Men du, Daniel, vi lämnar det för ett ögonblick. Vi nämnde valutaoro. Vi har ju nyligen lämnat Q2-orna. Vi har snart Q3. Men du ligger framförallt sömnlös inför Q4 redan nu. Varför det? Ja, men man brukar ju prata om att valutor inte är något att bry sig om, att aktiemarknaden inte heller bryr sig. Men jag tycker att det är lite att överdriva i det här fallet. För att det får ju faktiskt genomslag på både vinster och därmed alltså multiplar. Så att ska multiplarna handlas eller hållas konstant, då måste ju också de aktierna komma ner, vilket vi har sett i viss del verkstadsindustri. Jämförelsetalen är som svårast i det kommande Q4 så att säga. I Q4 förra året, alltså 2024, så var dollarkronan runt 10,80 om jag minns rätt. Och det kommer göra att på de här nivåerna, om vi håller oss här någonstans, vilket inte är orimligt alls, så kommer valutaeffekten vara 13-14% i många bolag. Och då pratar vi dels transaktionsflödet som är den löpande delen, men också själva omräkningseffekten som många glömmer bort, att det kanske inte påverkar underliggande intjäningen, men faktiskt att de rapporterar i svenska kronor och att aktierna handlas i svenska kronor till stor del. Så att det slog stenhårt Q2. Tycker jag. Det kommer slå liknande som det ser ut i dagsläget i Q3, men med stor risk för att det faktiskt blir så i Q4 som vi i och för sig får i januari kommer vara den riktiga effekten och då blir uppsidan i aktierna begränsad tycker jag. Kan du säga något konkret bolagsexempel så vi får lite siffror på det här? Ja, men man kan ju börja med Atlas Copco där det flyttade i rörelseresultatet bara valutorna 1,5 miljard på ett rörelseresultat på 8,5, så att det är ändå liksom väsentligt. Du har sett liknande saker i Sandvik som faktiskt också redan i Q2, alltså i somras då, varnade för Q3 och säger att det kommer påverka rörelseresultatet med 800 miljoner ungefär, och det är på ett rörelseresultat som är runt 5-6 miljarder. Där var ju Stefan Widing väldigt tydlig och det har ju blivit ännu lägre. Man kan ju bara prata om att Volvos totala tillgångar har sänkts av valutor med 50 miljarder, som i och för sig är 650. Men så att säga att aktiemarknaden inte bryr sig, ja, själva effekten, för det säger inte hur liksom dåligt eller bra själva verksamheten går. Det har inget med det att göra. Utan det här handlar om vad som blir fastna i böckerna, rapporterade vinster och vad börsen är beredd att betala över det. Och man har en ganska bra uppfattning om vad man är villig att betala över tid för ett Atlas, ett Sandvik eller banker eller vad det nu kan vara. Så att, jag tror absolut att aktiemarknaden bryr sig.
Mycket, mycket intressant. Vi ska ge en kort uppdatering. Svolder just nu upp nästan 2,5%. PS Group ner 3% och Telia ner 1,5%. Och dagens vinnare får man säga Inwido upp 5% på den köprekommendationen. Inte mycket på agendan så vi skippar det. Däremot viktigt för oss och er är att Börslunch 11.45. Fokus på hälsovård, oerhört spännande, inte minst med tanke på hur den sektorn har gått och Novo Nordisk, ja, ni vet allting. Elinor Hult, Health Invest och Kristoffer Sundman, Handelsbanken Fonder, kommer hit. Annars är väl vi på Börsfrukost tillbaka måndag 8.55, eller hur Daniel? Stämmer bra. Ha en underbar helg. Tack snälla. Jag har tittat.